Vill du följa med mig till Las Vegas? Ja! Yeah! Vi gjorde det! Vi blåste huset! Ja! Yeah! Ja! Du förstår inte vad Raymond behöver. Nej! Går du på några receptbelagda mediciner? Det är rätt en chatt! Kan vi bara få lite tandpetare? 246. Charlie! Charlie! Jag har inte rövat bort Raymond. Jag har rövat bort hälften av pengarna. Vann du skitmycket pengar åt din bror? Det kan jag ge fan på. Det är inte bara så att vi vägrar flyga. Det är också så att vi vägrar köra bil i regnet. Jag tycker om att ha dig som storebror.